God morgon på er. Där ligger Cobblepot och sover. Jag ska snart faktiskt gå iväg till bussen och jag har fortfarande inte fått upp Daniel. Jag har inte ansträngt mig så värst mycket idag. Jag känner att han måste faktiskt lära sig att gå upp utan att jag ska behöva tjata. Så ja, vi får se om han kommer upp innan jag ska iväg eller inte, helt enkelt. Hej hej, nu är jag uppe. Jag hörde att Sanna snackade skit så jag var tvungen att gå upp. Jag gick in och tände lampan och då gick du upp. Idag vet jag inte vad jag ska göra när Sanna är borta. Eller jo, det vet jag faktiskt. Jag ska spela in en låt. Hade jag tänkt. Ja, jag ska dammsuga hallen också. I bussen nu igen. Precis som igår, fast igår var det mycket senare. Men ja, ska till Arcus, åker hem strax före 12. Sen får vi väl helt enkelt se vad dagen har att erbjuda. Jag vet i alla fall att jag ska plocka in massa nytvättade kläder, för det har vi inte gjort än. Sen ska jag sortera tvätt, för imorgon ska jag tvätta. Eller vi tvättar rättare sagt. Daniel får fasiken hjälpa till, Hanna. Det brukar han göra så. Och sen ska det väl lagas mat, du vet dock inte vad vi ska äta. Ja, nu är jag snart framme vid bussen så vi ses inne i stan. Då var jag framme i stan, ska in på Arcus. Och idag gick det faktiskt på ordningsvakter på bussen. Men ja, det var ingen fara. Jag är duktig och betalar för mig. Så får vi se om Daniel hittar på något roligt där hemma helt enkelt. Nu ska jag vänta på hissen. Ta hissen upp och sen så ska jag sätta mig och dricka kaffe och prata med Amanda och lite så. Så ni får helt enkelt hänga med Daniel där hemma. Jaha. Nu har jag spelat in lite och ja. Det blev ganska bra tycker jag. Så nu när detta är färdigt så ska jag väl gå och ta kattlådorna. Alltså, hur? Var? Varför? Vad ska detta vara bra för, Knutte? Va? Vad ska all denna sanden vara bra för? Alltså? Ser du det? Ja. Jag laddade upp låten nu. Jag förlorar. Nej, jag skojar bara. Jag älskar er som är kvar. De som vill dra, de får dra. Prenumerationssiffror och visningssiffror och allt det där, det spelar ingen roll egentligen. Det spelar ingen roll. Det är inte därför jag gör det här. Det är inte därför jag gör musiken. Det är inte därför jag gör vloggarna. Jag gör det för att det är kul. Okej, okay? Jag gör det för att det är den jag är. Och sen är det jättekul att folk tittar. Det tycker jag. Men det är inte hela världen om någon skulle avprenumerera. Nu står jag och väntar på bussen. Så jag ska åka hem. Jag har väl inte fått så det jättemycket gjort idag, men det är som det är. Vi ses sen när jag har kommit hem. Nu är Sanna hemma och vi bestämde oss för att gå ut och gå med vår grannes hund. En liten sväng tänkte vi. Nu ser inte jag någonting för nu solen rätt i ögat på mig. Hippopsi! Den är så liten. Ja.
mig. Jag och Sanna bestämde att vi tar den idag. Helgen alltså. Så jag ska gå iväg till Konsum och jag går själv nu för att Sanna har lite ont i magen och så. Så ja, det blir nu. Ja, då håller jag på med mat. Det blir stuvade makaroner och falukorv. Riktigt sugen på stuvade makaroner faktiskt. Äter det inte allt för ofta. Daniel tog padden och gick till affären en sväng. Annars hade jag inte fått några stuvade makaroner. Så nu jäklar längtar vi bara tills nästa vecka när vi får pengar igen och kan handla hem massa mat och grejer. Börja köpa julklappar och födelsedagspresenter och sådana saker. För Malin och svärfar och min mamma fyller år i november. Sen i december så är det ju julafton. Så det börjar faktiskt bli dags. Jag brukar nästan säga varenda år att jag ska börja köpa julklappar och sånt i tid. Men det blir aldrig så. Men det skulle ju nästan behövas, speciellt när man lever på existensminimum. För då kan man inte köpa alla julklappar samtidigt. Men ja, jag ska väl ta och fortsätta med maten så får vi se vad som händer sen. Ja, det var väl allt för oss idag. Mm. Så vi ses imorgon igen. Mm. Hej då!